Sköldpaddan och fåglarna. En sköldpadda ville byta bostadsort. Så den bad en örn att bära honom till sitt nya hem. Främja en rik belöning för hennes problem. Örnen gick med på det och grep sköldpaddan i dess skal med sina klor, svävade i höjden. På vägen mötte de en kråka. Som sa till örnen, sköldpadda äter gott. Snäcket är för hårt, sa örnen som svar. De där stenarna skulle knäcka skalet. Kråkan svarade. Örnen tar tipset. Låt sköldpaddan falla på en vass sten. Och de två fåglarna gjorde en tung måltid av sköldpaddan. Berättelsens undervisning är. Sväva aldrig uppåt på en fiendes vingar.